katarsis. Det är hiphop. Vad? For busy, busy red line. Här är jag busy, busy. När jag skissar på ett fett. Det är hiphop. Vad? For busy, busy red line. Kalle kissen, nisse, lägger disse med ett brett smile. Kalle Kath. Från Skåne. K.A.T.H. Kalle Kath. Katarsis. Varför sitter du hemma och röker brandkar? Jag har inte råd att snåta kock så gå på spybar. Redline dog, nya fattar du. Men inga hundar, det är dags för katten nu. Jag läker med ord, jag läkande lätt ordläka. Fan läka mitt mellannamn Kalle Kath. Kan battla visst, finns ingen risk att ni ska klå mig. Men drack ett sexpack prips precis som Mr. Fongrej. Minsta visst när diss och risken finns att ni ska få mig. Och brista ut i skratt och fnissa tills jag kissar på mig. Så pinsamt, otrivsamt. Jag menar jävla bla bla, jag fick skrivkramp. Skitsam, stäng av biten, fan.